lucka nummer 8. Men jag tänkte bara visa att du som tittade på min video igår såg ju att jag hade fått fel lucka. Men nu har jag fått rätt. Hon skickade ut den direkt. Så jag tänkte att vi kan öppna den här. Så får ni se vad det var i. Så det blir 2 luckor idag. Perfekt när man kan lösa sånt där snabbt och enkelt. Ska vi se. Och jag vet redan vad som är här i nu då. För det sa hon. Men det är en liten snögubbe. Så nu har vi 2 snögubbar. Jag hade ju fått 2 stycken som hade pikig hatt. Eller pikig, fyrkantig hatt. Men det skulle vara en sån här med en scarf på. Så att det var ju superbra att få den. Så det var lucka nummer 7. Och nu är det dags att öppna lucka nummer 8. Får vi se. Vad som är idag då. Ska se om det kanske är något motiv idag. Får hoppas det. Nej, här har vi en text igen. Men den här var ju superfin. Kolla in den här. God jul och gott nytt år. Jättefin och maffig. Passar ju perfekt i ett julkort. Inuti eller på ett julkort. Ja, användbart med texten måste jag säga. Så det var lucka nummer 8 och lucka nummer 7. Hoppas att du kikar in imorgon så öppnar vi lucka nummer 9. Ha det bra, hejdå!